Det var inget, jag lade märke till att det var mycket snack. Försökte jag bara glömma bort det och fokusera på göra mitt bästa i Rögle. Så, ja. Men hur gick dina tankar under det när du bestämde dig för att testa på SHL då? Nej, men det var väl att det var SHL som hörde av sig, att de var tydliga med det de ville och att om jag är bra så kommer jag få spela. Som jag är glad att jag valde idag. Ja, men hur har det gått? Superbra tycker jag. För min egen del har det gått jättebra. Och så nu för laget så det går bättre och bättre för varje match och vi är på väg uppåt. Om man tänker så här i efterhand och struntar i vad alla andra tycker, bara hur du tycker själv, liksom utifrån dina förväntningar, vad var du väntade dig när du tog ett steg upp då? Till SHL tänkte jag. Ja, men att det är en högre liga. Mitt nästa mål i min hockeykarriär, så det var det jag tänkte på. Du har gjorde första målet 13 november om jag minns rätt nu, Färjestad hemma. Ja, exakt. Ja, det var kul att få göra första SHL-målet. Åker man runt och tänker innan att nu måste det komma någon gång, eller? Ja, jo, lite grann, men det blir väl ändå. Jag hade ju några matcher innan jag gjorde målet, så det var, ja, men det var bara skönt. Vad känner du, hur lång tid tog du att komma liksom in i det spelet? Och det är ändå lite annat spel och det är ett annat lag och det är dessutom amerikanska coacher. Mm. Kanadensiska kanske, med till och med, ja, nordamerikanska i alla fall. Nej, men det var väl försäsongen, det var där jag fick känna på farten och alla de här bitarna. Och sen tog det väl några matcher i SHL innan man kände att man kom in i det mer och mer. Jag känner ju även idag att jag lär mig varje match och kom in i det. Så, ja. Vad känner du själv att du har blivit bättre på det under hösten så att du mer och mer passar in i det? Men det är allt möjligt. Lära sig alla situationer och kunna hålla i pucken i alla rätta lägen och alla sådana bitar. Farten och vara stark på pucken och ja, nästan allting. Och nu fyller du ju snart 18, för sig, ja. Grattis i förväg, 20 fyller du? Absolut, yes, tackar. Börjar du känna dig lite större nu, lite vuxen i kläderna liksom? Ja, det ska jag vilja säga, ändå lite mer i alla fall. Hörru, en annan sak jag funderar på var, hur är det att bo där nere i Ängelholm? De har ju sett bilder från, du verkar få grädda med Viasats målvaktsguru, ja. Erik Granqvist. Nej, det är jättekul att bo nere i Ängelholm, jag trivs jättebra, så det är bara positivt. Han spelar mycket landhockey, alltså med hans kids. Ja, ännu roligare att få vara med dem och spela. Varför gör du det då? Nej, det är roligt att spela och väl bättre att göra det än att sitta inne och dega. Alltså, vem var det som tog initiativet då? Ja, det var väl båda två. Jag och ungarna som, ja, men vi ville spela och sen då spelar vi. Vad sa de när du kom ut första gången? Nej, de sa väl inte så mycket då. Vi spelade på och hade kul bara. Eftersom du nu fyller 18 då, det innebär att du har 2 år kvar också på att spela junior-VM och så. Vad tänker du om din framtid här? Ja, nej, men det, vi får ju se. Det är draften i år, mitt år i år. Sen får vi se hur det går där och sen, ja, men jag gör bara mitt bästa. Sen får vi se hur det blir. Hur mycket sitter du och drömmer hemma och hur mycket kan man drömma? Ja, man kan aldrig drömma för mycket, men nej, men det är såklart att jag drömmer om att få spela NHL och högsta ligan och sådär, men det är en lång väg dit också. Nej, men ha nordamerikanska coacher då, har du varit någon skillnad på att ha det och svenska coacher för dig, för din egen utveckling? Ja, absolut, engelskan, det är väl den största skillnaden, skulle jag vilja säga. Ja, nej, men det går jättebra, de kan svenska också, så det är bara bra. Men tänker de på ett annat sätt än vad du har varit van vid? Ja, men lite mer grann gå på mål och lite mer tips och sådana där grejer. De är lite mer hårdare och tävlingsinriktade och ja, men det passar mig. Jag tänker när du kom fram i AIK, folk älskade det var just när du åkte och smällde på. Ja. Och lite så här smått respektlös i ordets bra betydelse, ja. Utan att vara rädd för någon. Ja. Känner du att du har det där kvar i dig? För det tycker jag försvann lite under sista tiden i AIK. Jo, men det är du sant i. Det var,
jag hade inte så mycket istid där på senare tiden i AIK som gjorde det också, som man, ja, jag vet inte. Ta tillbaka lite till det fysiska spelet då. SHL tänkte du? Ja, men det ska jag vilja säga. Det har jag. Det är inte bara proppa när man spelar fysiskt, utan det är mer att man tar för sig, tänker jag. Ja, absolut. Jo, men det känner jag. Det har jag verkligen gjort. För det tror jag, det var det alla älskade, speciellt när matchen antunnar, så att man kommer ut och bara kör liksom, och skiter i... Ja, man bara kör. Ja, man bara kör. Så det, då går det mesta bra. Jag känner att du vågar göra det fortfarande då, fastän du spelar i SHL där allt är, liksom, man måste vara extra mer noga med allting. Ja, absolut. Det känner jag. Det gör jag fortfarande. Bara köra och ha pucken och roligt och göra mina grejer. Jag vet att jag kan göra så. Ja, absolut.